Välkomna till Sundhult. Jag har skaffat lite grejer för nu är jag sugen på att automatisera vattnet till våra höns vid äggmobilen lite grann. Jag har fått en idé av Cathal Mooney på Irland så jag tänkte jag skulle testa den. Stanna kvar så får ni se. Under ett antal dagar vid veckoslutet här så har jag varit i Värmland på en liten utbildning på Richdale. Och där fick man träffa en massa spännande småskaliga farmare runt om från Europa. Bland annat Cathal Mooney från Irland som kör en helautomatiserad äggmobil. Den öppnar luckor, stänger reden. Han kan tilta sina reden med elektriska motorer. Han flyttar hela äggmobilen med en vinsch. Och jag var ju lite nyfiken så jag tittade lite på hans YouTube-kanal också. Och då upptäckte jag att han hade gjort en väldigt smart sak med vatten. Han hade tagit en sån här dunk som vi har idag. Fast vi sätter en liten tappkran och så ner en liten bytta så. Och så att det alltid finns vatten till hönsen. Så länge det är vatten i den här dunken. Det han hade gjort, det var att han hade skurit upp ett hål här på sidan på dunken så att hönorna kunde komma in och dricka vatten som var i botten. Och så hade han satt en flottör som fyllde på. När det tömdes ut så fyllde den på automatiskt. Och så blev det ju som ett tak. Men tack vare det här hålet så blev det ett tak så det kom inte ner så mycket skräp och så en kant då. Det jag tänkte, det är ju att om man vill ha så att det är fler hönor kan dricka samtidigt. Så tänkte jag, kan jag använda de här och koppla ihop flera sådana här dunkar och göra på samma sätt och bara använda en flottör i den första dunken och sedan koppla vidare med en vattenslang som fyller på nästa dunk och skära upp likadant på den så att det blir ett antal dunkar och så att det blir lite längd på, eller så att det får plats fler höns helt enkelt. Så det är det jag ska testa och göra nu. Så får vi se om det överhuvudtaget fungerar. Så nu har jag skaffat 3 dunkar. Jag har skaffat lite vattenslang så jag kan koppla emellan. Lite slangkopplingar. Så sätter vi på en sån där på änden. Här har vi en flottör. Som vi sett i en av dunkarna. En flottör från Foga. Sen köpte jag lite kantligt. Jag tänkte kanske bli en vasskant. Kanske, man får känna. Och då kan man ju sätta på den här listen så att det blir lite mjukare. Men det är ju bara att testa och se vad som händer. Nu kör vi. Det är ju jättebra det. Det blev inte alls vasst. Vi behöver nog ta den där kantlisten. Frågan är om vi kan få in den här flottören på något sätt nu. Thank you.
Hur ska vi få in den här? Ja, minneskortet tog slut i kameran så ni missade lite här. Men jag har hållit på att försöka få ihop ett sätt att få fast flottören i själva dunken här. Så jag har försökt att få hål här, gjort hål här som jag hade tänkt skulle passa här, men det blir inte riktigt bra. Så nu är tanken att vi sätter på en vinkel här. Så kör vi på en liten muff på den och så en D-nippel. Och så ska det hållas fast här i änden av dunken. Men vi får se om det fungerar. Jag får prova. Ta lite lin och shit också för att det ska vara tätt. Frågan. Kan det här fungera? Och vi skurit upp den, satt i en flottör där, kopplat vidare till nästa dunk här. Ska egentligen bara vara att sätta in en vattenslang här. Vi får gå och testa och se hur det blir. Medan flottören fick testas där borta så har jag gjort en ny. Skruvat på en sån här slangkoppling där. Likadant i den änden. Jag borrade ett hål på 25 mm och så satte jag en sådan där med. Ska testa om det blir tätt med bara använda den inner. Eller, det är ju sån här slangkoppling som är både till 3/4 tum och halvtum. Så den är delad där så. Förhoppningsvis så håller det tätt. Men för att koppla ihop dunkarna så behöver vi en bit slang till. Slangkopplingar. Kapa slangen i rätt längd. Så vinkelrätt som möjligt. Ja, det är bara att säga tack så mycket Kethel för den här idén. Dunk med flottör inbyggd där som stänger av vattnet när den är full. Så jag har gjort så att koppla en slang vidare till nästa dunk som fylls på automatiskt. Borrade ett hål i botten där som var lite högre än det så att den fyller på. Och sen kopplar vi vidare därifrån
till den tredje och sista dunken. Så att den också får vatten i sig. Flera höns som kan dricka från bägge sidorna. Lätt att komma in och rengöra. Tak över så det inte kommer skräp och grejer ner i dem. Tack så mycket, Kaffel. Det är väldigt bra idé. Nu är jag nöjd.